Buskar och gräs kanske duger som käk åt andra hjortar, men knappast åt det här partydjuret. Hjorten som hänger runt i den kinesiska byn i provinsen Shandong har nämligen skaffat sig helt andra vanor. Det hela började med att en servitris bjöd hjorten på en öl i höstas. Mest på skämt får man förmoda. Och snyltgästens konsumtion är nu uppe i 2 flaskor om dagen. Men visst kan hjorten också tänka sig att svepa ett glas vin eller 2 om det bjuds. Men bara när ölen är slut.